att syrran ska dyka. Det är som jag har ju typ lovat Märta här att hon kommer få se sköldpaddor eftersom det finns hur mycket som helst där kring Gilly. Om jag inte ser sköldpaddor så betalar du för dyken. Ja, det kan vara dealen. Det hade varit kul att se en haj. Va? Finns det haj här? Ja, små. Oh, fan. Det är som gäddor fast hajar. Ja, alltså gäddor får det inte att låta mer lockande. Och tyvärr så kommer ni inte få se någonting av dyket för att vi har inget skydd på kameran. Den är bara vattentät till 5 meter tror jag med det här. Vi ska ner på 18 så jag vill inte paja kameran. Så ni får liksom bara vara med mig och mitt stöd och några jag kan prata med. Go! Vad duktiga ni är! Tack! Jag är så fruktansvärt glad över att jag inte är en av dem som hoppar i nu. Alltså det är säkert skitcoolt. Jag har inte berättat det, jag har ju faktiskt snorklat på Filippinerna. Det är som gick lite bättre än det när vi var på Tao. Åh, jävlar! Åh, jävlar! Åh, sluta fjanta dig, kom nu! Och det var faktiskt helt otroligt. Då fattade jag grejen. Jag fattade grejen med snorkling. Jag fick se vad helt fantastiskt mitt ute i havet vid El Nido. Så det är bara därför jag är med här nu, för att jag nu har tänkt att jag ska snorkla och se sköldpaddor. Nu åker vi härifrån. Det känns åker vi på riktigt härifrån nu. Nej, vi åker på riktigt härifrån. Se sen. Vi åkte och Märta. Jaha, de kanske bara åker runt lite för att sprida ut sig lite. Okej, då är det bara jag kvar som ska ner och snorkla. Så vi gör det här tillsammans. Det är sjukt att den här kameran känns verkligen som att det är ny jag åker ner med. Aj, fan, den här satt dåligt. Maybe I will just be here. Okej, gänget. Nu kör vi, jag måste titta lite först. Åh, jävlar, cool. Vad ska jag dyka där i alla fall? Men fan, mer än så såg det verkligen inte ut som att man ser här. Jag lämnar kameran. Jag såg ju inte ett skit mer än en meter fram, så det var inte kanske en ascool snorkel för mig. Men de här har ändå fått se sjuka saker. Hallå där! Jag tycker ändå att det var värt bara för att hänga på en båt idag. För det är för varmt på Gilly Air att existera. Nu är vi tillbaka upp igen. Och vi fick se jättemycket sköldpaddor. Jag tror vi såg, hur många kan vi ha sett? 7-8. Och den största var en sån jävla gris. Alltså jag tror den var nästan lika stor som mig alltså. En jättegris? Ja, men den sista var bara. Alltså jag tror den var så här stor. Så jag är supernöjd. Är du nöjd? Jag är så jävla nöjd. Sköldpaddor och sen var det något stort fiskstim som jag inte vet vad det var för något. Men det kändes som att jag var med i Hitta Nemo. Såg liksom tecknas ut. Åh, gud vad ballt. Just pizza ser ut att vara här. Nu kommer Jontes andra öl innan han har druckit upp den första. Han är frustrerad. Han är frustrerad för flugorna. Thank you. Här kommer din pizza också. Yeah. Yes. Oh, vad gott. Jättegott. Alltså det är bättre än många liksom finpizzerier i Stockholm. Gud ja.
Bättre än med normale. Jag har dock aldrig ätit där, men jag tänker mig att det är det. Gilly med normale. Ön bredvid heter Meno. Så det var ett litet sånt intern skämt om Gilly öarna. Väldigt nöjd och imponerad. Flugorna dock kan ju dra åt helvete. Ja. Men värt det. Toppen bra. Jag har redan börjat att ta en öl här, för vi ska gå på en beach club hela dagen. Ja, men det ska vara en nyöppnad beach club på Bali här som heter Luna. Den var så pass ny att den knappt gick att liksom hitta i Grab och taxiapparna. Vi hoppar in i en bil och drar dit. Redan spanar in vattenrushbanan här. Jag älskar skiten. Alltså jag är så taggad på att åka rushbanan ner till andra poolen. Det måste vi göra tillsammans sen. Tror du det där ska bli vattenrushbanan sen? Jag hoppas det. Jag hoppas det är det redan. Thank you. Sen badar man en kallt vatten och rosor. Thank you. Det är en lekplats för vuxna, det är ju perfekt för fan. Känns det som att ni sitter med oss och äter nu? Sjukt ändå att maten kom fortare än drickan. Ja. Åh, det här. Det är tryffel, men helt tryffel att se så mycket. De måste väl ha glömt det. Det tar ju inte 10 minuter att hälla upp en öl och hämta ett glas vatten. Vad tycker vi om det här stället? Första anblick är jättebra. Nu testar vi den här jäveln. Den ser ju stor och fin och saftig ut. Mm. Ha? Smakar Max? Ja, men vi smakar ju typ såhär... Frisk och början. Men visste att de hade den här på Bali? Ja, men det var okej. 4 av 10. Oj! 4 av 10? Ja. Det är riktigt dåligt betyg. Kommer sen. Ja, men det är godkänt liksom. Ja, men de är ju typ 10 av 10. De har vi inte ens en dick. De var grymt god. Det känns ju som att vi har liksom... Vi har varit på många beach club de senaste månaderna. Ta det här när jag inte håller på med det här. Det känns som att vi har varit på många beach clubs nu, vilket verkligen kan rita dem. Maten känner jag här. Borde vara lite bättre. Men det var okej. Okay. Mm. Nu tror jag alla kommer 20 minuter senare. Äntligen. Okay. Fan. Nej, det var inte till mig. Så snart är det lite uppsaladen. Tänk om man kunde få en öl någon gång. Skulle du säga att du är en person med tålamod? Nej, det går jättenära när jag ska synas. Det är 1000-foting här, kolla. Molto bene, heter det. 1000-foting på italienska. Molto bene. De kan ju ge dig ditt vatten. Ja, vatten det kan hade jag ju kunnat få för 20 minuter sedan. Alltså så säger jag att det blir liksom... Riktigt svajig start av restaurangen. Svajig start? Nej, men liksom slakta en hel hamburgertallrik. Bommes utan att dricka någonting. Utan att, fattar du hur törstig jag är? Snart kommer jag gå och ta en klunk kranvatten. Alltså nu har du ju på riktigt gått 25 minuter. Ska jag gå och hämta mitt vatten i väskan? Nej, men jag är så törstig, jag kommer gå och hämta mitt vatten. Titta, när jag gick och drack mitt vatten så kom vatten i alla fall. Ja, yeah, but just bring me a beer. Så, nu känns det bättre. Där nere är en annan poolbar. Och man kan ju alltså då ta rutschkana dit. Och vad fan ska man ta trappor för om man kan åka rutschkana? Går den fort den här? Nej, det går inte så fort tror jag. Hejdå. Okej, jag åker först. Nej, jag sa jag åker först. Åker du först? Ja, gör det. Jag åker först, hejdå. Hejdå. Oh yeah. All right, då kör jag också då. I pray you to the sunlight. It don't matter
drunkar i en pool. Skrattade åt mig när jag kom ner här, för att du märkte att jag inte var beredd på en jävla fortig. Alltså, du åkte upp så ganska långt på kant så här. Jävligt varm dag alltså. Alltså det är så varmt. Jag mår inte heller helt hundra. Så vi är hemma och vila lite. Ja, det är bra. En liten stund. Hejdå Luna. Hejdå Luna. Det var snygg klubb och okej service. Jag som springer till kylen och hämtar en sån här vätskeersättning. Innan jag svimmar. Det var ju synd att de sa att det var den bästa platsen att se solnedgången på hela Bali. Och så åkte vi hem. Men vi hade ju inget val. Vi gick ut lite för hårt och var där lite för tidigt tror jag. Jag ska ju såklart visa hur det ser ut där vi bor. Här bor vi. Det fönster ut hit, men också det trevligaste. Ut hit. Badrum. Luft ute. Nu. Nap time. Vad bra det gick igår. Ja, vi däckade direkt när vi kom hem från beachklubben. Och så sov vi. Till nu på morgonen. Alltså Jonte somnade klockan 6 igår och sov till då klockan 6 i morse. 6 till 6 så. Ja, jag var tydligen helt slut. Jag var rätt ledsen när vi skulle lämna klubben för jag ville vara där längre. Men sen när vi kom hem så märkte jag att jag behövde ju verkligen vila. Jag satt upp och kollade på TikTok till 11 ungefär, 10 kanske. Men nu ska vi gå och äta frukost på, det kan vi ändå konstatera, är vårt favoritställe här. La Brisa, ja, den är skitcool. Det är som en stor träkoja. Jag vet exakt vad jag ska ha i alla fall. Jag kanske vet vad du kommer ta också. Vad kommer jag ta? The grilled cheese. Det kommer jag nog verkligen att göra. Hänger alla surfarna. Vulkansand. Coolt. Det ser jättesnyggt ut. De öppnar 10. Ja men det är bra, då kan vi gå och köpa en ny rosa tigersnus till mig. Jag har hittat ett ställe där de säljer indonesiskt snus. Det är ju inte så bra, men det är ju ganska likt snus. Alltså svenskt. Gud, det är så varmt här. Det är helt sjukt. Åh, för varmt. Hallå. Åh gud, vad skönt att gå in här. Såja, nu klarar man sig några dagar till. Men man längtar inte så lite när man kommer hem till Sverige och köper riktigt snus. Ska jag gå och försöka pruta ner den där väskjärmen jag har spanat in på marknaden? Ja, det har jag varit sugen på. Vilket märke? Miu. Hur många sekunder tar det innan de kommer fram och frågar om man vill ha den? Hi, are you? Yeah, yeah, yeah. How much is this one? Här blev jag med väska också. Här går vi med våra nya små väskor. Den är skitsnygg. Och jag tycker det var skönt att det inte var något fake. Det står bara att det är läder där. Den är as nice. Och vad fick du den för? 1,5 miljoner. Cirka 1000 spänn. Här har de söndagsmarknaden. Varje söndag. Och den är otrolig. Jag älskar den. Det är typ det roligaste på resan i Canggu. Jag klipper in bilder här. We had a glimpse of paradise. It's time to cut your own slides. You gotta live a life. Gotta take your best shot. You think they're special, but they're not. Oh, and you're gonna get what they got. Oh, I see you, you're killing it. We see you. Nu är jag hungrig. Efter vi har varit här som vi
blev dåliga. Men ja, nu är vi tillbaka här igen. Det är sant, men det är svårt att säga om det var den maten som gjorde oss dåliga eller inte. Det är så jävla svårt att veta ju. Jag tror att det är isen som jag drack ur själva hinken. Ishinken, inte det som var i glasen utan hinken. Okej, men då blir det en smoothie bowl och en grilled cheese då. Oj. Åh, smakar solero. Jo! Den var både så här syrlig och söt. Oh, a spoon? Yeah, this is so good. I had it one more one time before. Yeah. Highly recommend. Det är jävligt gott att det är liksom färskast. Thank you. Färsk frukt. Och en så god granola. Jag tog en för stor tugga. Den ilade som fan. Det är så svårt att... sugen på någonting annars känner jag. Jag har inte ätit ordentligt på en vecka nu. Jag är ju inte hungrig nu heller. Men man måste ju få i sig någonting. Fan, det känns som du alltid tar de här nyttiga grejerna och jag bara äter ost och hamburgare och lite chips till frukost. Berömda. Den berömda grilled cheesen. Det är cheddar och mozzarella. Och så är det, den är liksom inte pressad. Det gillar jag, den är fluffig fortfarande. Och grillad på riktigt. Grillad och fluffig fortfarande. Ta den goda i mitten där. Får jag göra det? Någon chili också på cayenne. Nu ger du tillbaka den där. Ja, får jag ta en pickel här? Mm. Pickel kan du få ta. Det är inte gott. Min grej tror jag. Mm. Eller? Mm. Den var lite picklad på ett märkligt sätt. Shit, vad äckligt det hade varit. Det är som att vi hade pussat sen någonting. Nej, kanske folk inte vet, men vi har ju aldrig pussat varandra. Oj, men gud, älskling. Tack. Vi har aldrig pussats på munnen, det är det. Du har gjort det i det här avsnittet. 288 000 gick i frukosten på. Det är ju inte så mycket pengar. 180 spänn kanske. Let's go, we're checking out. We go to Ubud now. Oh, go Ubud. Where Ubud? Då har det blivit dags för oss att gå tillbaka till rummet och checka ut. Vi ska till Ubud. Och Changu har väl varit... Ja, men det har varit rätt trevligt. Alltså så här, det är ju ingen badort riktigt som ni ser, utan det är ju... Det går ju att bada här, men det är ju verkligen en surfort. Ja, surfort är det. Och stunder bra vågor här, det är därför alla liksom surfar typ. Tack för att ni har tittat! Och nu vill jag också säga att när det här kommer ut så är vi tillbaka i Sverige. Ja. Men oroa er inte, för det kommer mer. Ja, vi är inte klara än. Nej, och nej. Den här kanalen kommer liksom inte försvinna bara för att vi är hemma i Sverige igen. Sen nej, ska vi vidare, vi har en annan grej vi ska åka iväg på ganska snart också. Vi tutar på med kanalen. Ja, vi är skitglada att ni tittar. Så gilla och prenumerera och allt sånt där också. Ja, för guds skull, prenumerera. Ni får liksom inte missa nästa avsnitt. Det är så jävla trött på mitt långa hår.